I think you don't go so long to announce him. Kenny har en liten kommentatorröst där. Vad är det vi bevittnar här? En stillbild. Det regnar ganska mycket ute just nu. Ja, om ni ser här. Och vi har en gubbe här utan paraply som gör cirka... Jag skulle uppskatta det till 10 meter per timme. Det går undan. Du ser andra springer så det är ingen stillbild. Vi ser om han är torr när han kommer fram här. Jag tror han är torr faktiskt. Det är det som är sjuka. Han ser inte ut att vara våt. Det är det som är det galna. Han går mellan regnbågarna. Jag skojar inte. Han är torr. Helvete. Kolla hans hår. Det är torrt, va? Han ska ut. Han ser att du filmar. Jo, men seriöst, det är nog inget mjukt där inne. Det är det som är det här. Det är nog den mest uppenbara grejen. Går det långsamt, är det torrt. Alla andra springer. Jag kan slå ut paraplymarknaden. Så, va? Det här var det sjukt. Det måste vara jävligt mycket sånt, va? Det är inte paraply i världen. Ja, vi återkommer med nästa klipp här om 2 minuter.